Bruno, semestern är slut nu. Jag vill inte. Jag har inte tid med doggen. Jag ligger i hård träning. Vad fan. Ja, det kommer det Bruno så. Ja, ni som har följt Bruno Show tidigare så vet ju att jag hade någonting som heter wrestlingkrysset med. Bad er att skicka in lösningar, rätta svar, eller ja, bara överhuvudtaget försök till svar. Och jag fick ganska många svar så, eller nej, jag fick 2 svar. Jag fick svar ifrån Nafmo och jag fick svar ifrån The Shockmaster. Båda lämnade in rätt lösning. Och jag lovade ut en sån här John Cena-figur. Nu känns det lite konstigt så. Jag fick in 2 rätta svar och ska jag behöva ge ut en sån här John Cena-figur? Nej, jag tänker så här. Tänk inte göra det. Det funkar liksom inte. Jag kan inte ge Nafmo eller The Shockmaster en sån här figur. Utan jag tackar för visat intresse. Och så gör jag så här att ni får varsin. Bra kämpat, jag gillar kommentarer. Jag gillar att ni skickar in. Så att de kommer på posten, killar. Bra kämpat, skitbra, jag gillar det. Jag har lite kommentarer också som ska gå igenom, jag gillar ju kommentarer. Även om jag kan vara lite elak så. Men det är Trent, han smittar av sig, jag vet inte varför. Lärare 2, han har skrivit här, han frågade vad vi tycker om Divas-divisionen. Han själv tycker att han är jävligt kass med ett E. Jävligt kass, och ja, det är väl ungefär så man kan säga. Nej, jag har jättesvårt för Divas-divisionen just nu. Jag ser ju, de missbrukar Natalia som är riktigt bra. Visst, Leila är bra, Alicia Fox är bra, resten är inte bra skulle jag vilja säga. Nej, jag har inte, Caitlyn, AJ är inte jätteförtjust i dem så. Tycker vi i och för sig, AJ går väl an, men nej, den är inte alls bra. Det var kul att Bella Twins kom tillbaka, men nej. Du frågar också om det här med Sin Cara, om han ska få någon push någon gång eller om han bara ska förlora matchen. Men herregud, han vann ju mot Curtis Axel. Ja, det var inte så, maj var det va? Visserligen så heter Curtis Axel och Michael McGillicuddy då. Och då förlorade Michael McGillicuddy allting. Sen dess har Sin Cara faktiskt förlorat 3 matcher mot Curtis Axel. Och han har förlorat mot lite andra brottare också. På TV ska vi säga. Sen har vi här en kommentar. Ja, men jag kanske ska svara på den där. Nej, de kommer inte pusha Sin Cara. Jag tror att han är lite körd där. Det har gått illa för den killen. Det är inte så att han inte är duktig, men det har varit mycket slarv, mycket botch som man säger. Han har alltså misslyckats med grejer och misslyckas man med grejer man ska göra. Det är farligt. Man kan skada inte bara sig själv utan andra. Och nej, jag tror inte på någon push för honom. Jag tror mer på att vi får upp andra namn. Jag tror att WWE lite grann har gett upp Sin Cara. Dessutom så är han ju då riktigt usel på att prata eller förstå engelska. Go Tobbe skrev en kommentar här. Älskar det Bruno Show. Med 5 utropstecken. Vet du Go Tobbe? Jag älskar dig också. Du vann precis för dagens kommentar. En Undertaker. Grattis Go Tobbe. Den förtjänar du. Precis som att jag förtjänade din kommentar. Så var det med Adde. Oj. Ja, han tycker inte att jag ska skryta så mycket för att jag slog honom eftersom att han är så jävla värdelös. Ja du Adde. Nu hade du rätt. Du är jävligt värdelös. Men du kan ju inte göra något åt det. Ja, så är det. Sina Sax hade också här. Nu ska vi se. Ja, han talar om här att Granis inte tippade på grund av att en kvinna kommit in i bilden. Ja. Så nu får han heta Grenis då kanske. Ja. Men
Granis. Du kan väl omvandla henne. Gör henne till ett wrestlingfan. Så är det bara. Fixa det nu. Vi behöver en som är sämre än Abbe. PTG hade ju den här fina grejen här med Slammy Awards första halvåret 2013. Så såg jag Trents klipp och han tyckte att vi skulle vänta tills vi var ihop. Vi skulle betyda att jag skulle träffa Trent igen. Vilket jag inte är jättesugen på. Men kan jag säga att jag gjorde ju faktiskt och skrev ner lite grann här. Och tyvärr var det väl att jag tycker ungefär samma som Trent. Det var mycket The Shield, det var mycket Daniel Bryan. Men vi gör väl så. Vi tar ett gemensamt halvårsbeslut. Jag ska faktiskt åka till Karlstad någon gång. Om inte annat för att kasta ägg eller tomater. Får se. Sen hade vi också en kommentar från H. Friberg. Det var nog inte på mitt klipp i och för sig. Han skrev här. En annan kommer ha fullt upp. Fullt ös, skrev han. Då här ska komma en bebis om några veckor. Ja du Henrik. Jag tyckte väl att du var tjock sist jag såg dig. Men inte visste jag det. Grattis! Action! Medelhavet. Jävligt varmt i stranden. Vi slänger in lite nyheter också i det här klippet. Jag har fått ihop lite grann mycket. Jag har samlat ett par veckor och sen har Trent haft det från och till. Men det är några grejer som han inte har tagit upp. Jag tänkte ta det här bland annat Percy Watson då, som var en väldigt lovande kille. Anledningen till att han fick lämna WWE, det var hans attityd. Så hans dåliga inställning, det var så att han plockades bort ifrån house shows där Raw-teamet åker runt. Och efter det så missade han massa träningar och ja, hejdå. Så var det med honom. RVD då? Ja, första tanken med RVD var faktiskt att låta honom gå ihop med Paul Heyman. Men när WWE fick höra mottagandet han fick så fick de tänka om och vi får väl se hur det blir med det. Det skulle ju ändå vara fantastiskt om de fick med honom Paul Heyman till slut ändå. Bret Harts dotter Beans, hon ser faktiskt ut att kliva in i wrestlingringen. WWE har trademarkat WWE Slam City. Så någonting kommer att komma som heter WWE Slam City. Rykten säger att det är en ny tv-show. WWE vill satsa mer på tv-shower. Fler! Och att korta Raw till 2 timmar till exempel, det finns det inga som helst planer på. För det är så här att WWE, de gör jättestora pengar på att sälja tv-rättigheter. De tjänar faktiskt mer på det än på pay-per-views och house shows. Så att räkna med att vi får ännu mer wrestling på tv. Men inte i Sverige. Där kör vi ingenting. Colt Cabana, vet ni vem det är? En av CM Punks kompisar. Han på väg till WWE, nej jag vet inte. Han gjorde en tryout i alla fall. Fast han gjorde en tryout som kommentator. Och det var några veckor sedan. Ah, jag tror inte så mycket på den grejen. En annan reality show, det är många sådana nu. Sägs vara på gång och det är Hulk Hogan. Men det handlar nog mer om Hulk Hogans restaurang än om honom. Så den kan ju bli lika ointressant som Hulk Hogan hade varit med. MVP har ryktats vara på väg till TNA. Han själv dementerar starkt om ryktena. Så det kan ju finnas lite sanning i dem. Har ni sett Eva Marie och Jojo? De här två nya divorna för reality-showen Total Divas som börjar i slutet av juli. De sägs vara riktigt kass i sängen. Nej, sägs vara riktigt kass i ringen. Ja, vänta nu. Det blir nästan ännu värre. Ja. Skitsamma, jag tror inte så mycket på de två tjejerna. Undertaker kanske dyker upp på SummerSlam för att ihop med sin bror då, Kane, ta sig an The Shield. Rykten säger det. Jag hörde ett underbart rykte också om att få se Undertaker mot Kane. Det har hänt förut då, men Undertaker mot Kane på WrestleMania. Och där då Kane får begrava sin bror och med hjälp av det då avsluta Undertakers karriär. Vilket då skulle betyda att Undertaker förlorar. Jag vet inte om jag vill det, men jag tyckte ändå att idén var ganska fin.
Anledningen till att vi ser så mycket utav familjen McMahon på TV just nu, eller på Raw, det är för att vi håller på att bygga upp för WrestleMania 30. För det är main eventet där. Kan vi gissa på att det blir en match inte där Vince eller Stephanie går in, men vi kanske får en match där Triple H möter The Rock och Brock samtidigt. Inte omöjligt. Nu ska jag hosta. Jag måste ta upp glasögonen så annars får man inte ut allt. Ricardo Rodriguez, han är avstängd och det sa Trent. Trent snackade om att det var någonting som han hade rökt så, typ gräs. Vet jag inte om man kan åka dit för att röka gräs, men det kanske är något som Trent vet något om. Något annat som Trent vet något om, eller det gör han ju faktiskt inte. Han är helt ovetande om att det finns någonting som heter ett bantningspreparat. Jag har hört rykten om att det var, verkligen var det som Ricardo alltså åkte dit för. Vilket låter konstigt, men visst, han är lite rultig som en, att man kan åka dit för en sån grej. Ja, han är avstängd i 30 dagar, så att ni vet det. Det var ju inte alls så att det var för att Sigler slängde honom genom ett bord där på fiestan. Apropå det, er favoritskotte. Ja, ni vet, Drew McIntyre. Han har gått en massa singelmatcher nu på house shows det senaste. Får vi se en push av Drew McIntyre? Jag vet inte det. Han själv verkar riktigt nöjd med det, men nu läste jag senaste house show när han gick en single match mot, så fick han stryk av R-Truth. Och det är ju inget bra betyg, men ja, jag tror att han vill bort från det här FreeNB. För är det någonting som FreeNB egentligen får, så är det ju bara stryk. Nu får han en ny single match också, tillsammans. Sheamus, han var den första man i WWE att vinna 100 matcher under 2013. Han behövde 123 matcher på sig för att få ihop 100 vinster. På samma tid så vann Daniel Bryan 94, Randy Orton 90. Jag vet att många av er, jag vet faktiskt ingen av er som har saknat kvartalsrapporten. Men den kommer att komma bara vi har klarat av Money in the Bank. För det har ju faktiskt gått ett halvt år i WWE nu. Sunny, det är en tjej som Trent har pratat ganska mycket om. Och jag tror jag vet vart han åkte på semester. Fast det gäller inte förrän i oktober här. Hon erbjuder alla som vill ligga med henne en chans nu. Det är så att den 5 oktober på Legends of the Ring Convention så kostar det här 50 amerikanska dollar. Vad är det? 300 spänn någonstans. Vill man ligga sked eller om man vill att hon ska ha sitt huvud på ens bröstkorg så kostar det 75 dollar. Och ni kanske har förstått att det gäller alltså bara fotografering. Jag vet inte om Trent har förstått det, men så är det bara för fotografering. Det känns lite, ja jag vet inte vad ska jag säga. Vince McMahon senior, han skulle ha fyllt 99 år i helgen som var. Och det är alltså dagens Vince, hans pappa. Och det är alltså mannen som startade upp WWE. Vi säger väl grattis i efterskott. Så. Action! Okay. Okay, good. Robin, come down. Okay, but now, welcome our strong man up on stage. Yes. She's coming. Larry's coming. Welcome. Woo! Yes, good. Good. Thank you, Sam, here. One eye. Hello, sir. What's your name? Hey. Hey, late. Good. Okay, you have Leif, good. Hello sir, what's your name? Bruno! Leif, Bruno! Yes, good. And now all three of you just sit down. One, two, three. Yes, good. Really easy. No problem. Yes. And sit good. On the edge of the yes. chair, so move sit forward. Far out. Sit way. On the edge. Like good. Yes, far out as you can. Yes, good. Good. And now you're gonna do something you have been waiting your entire vacation to do. Yes. Lie down in another man's lap. Yes. Yes. Okay. Yeah. So let's do that. Everyone lean back. Good. Lean back. Yes. Yes. It's okay. Yes. Good. Lean back. Relax. Yes. Good. Now everyone have their legs 90 degrees as much as yes. possible. So you put your feet in. Good. Yeah. Okay. But now, we're going to check for muscles in the stomach and the butt. Yes. Yes. So I want you to tense your muscles now. Yes. Okay? Tense your balance for Robin. Come on. You found a buffet, didn't you?
Robin! Oh, can read your belly. Favorite drink must be beer, right? Oh, you're really strong. Right there. Oh, you and I, we go to the same gym. Yeah. Nice. Okay, now, this is gonna happen. Robin is gonna pull the chair out of from under you. Yes. But, and you have to press with your feet and tense your bellies. And the back. And the back, yes. Okay? Yeah. Okay, let's try this. We need some music for this. Yes, okay, Robin. Let's try. Share number one. Ready? Oh, yeah. Good. Keep going. Yes, tense your bellies. Share number two. Oh. No problem. Share number three. Here we go. Tense your bellies. Good. Drink your part. Share number four. Give them a big round of applause if you can do this. Come on. This is the tricky part. Yes. To come up from this position takes about 10 minutes. Yeah. So me and Robin is going to grab a coffee and we'll see you back there. Yes, good. Good, good. No, no, of course not. No, kidding. Okay, you're going to take your right hand into the middle. Yes, everybody. Take your right hand into the middle. And grab each other. Yes, and pull yourself up. Then on three, you pull yourself up. One, two, three. Pull. Pull, pull, come on. Ni vet ju att ni ska tippa Money in the Bank nu till helgen. Givetvis så kommer det bli ett pris, ett extra pris för de som tippar på lördagen. Jag uppskattar folk som lämnar in raden tidigt. Jag säger inte att det är ett måste, men det underlättar faktiskt. Jag tänkte att jag skulle gå igenom matcherna lite grann så att ni kan förbereda er för att matcherna är klara. Om WWE-titeln så har vi ju John Cena mot Mark Henry. Jag själv tror på att Mark Henry har en chans. Men nja. Tror ändå på att John Cena vinner. Men jag har ett litet intressant scenario. Daniel Bryan vinner sin Money in the Bank-match. Cashar in den mot Mark Henry. För att Mark Henry ska ha varit WWE-champion innan han pensioneras. För det kommer att komma ganska snart. Det var ju en helt otrolig grej han gjorde där på Raw för några veckor sedan. Men ja, han kommer att pensioneras. Så att, håller den lite öppen. Det är ju inte som matcherna mot Ryback, för då har John Cena varit självklar segrare. Här finns det faktiskt risker för att han inte vinner matchen. Sen har vi då den här WWE Money in the Bank Contract. Ni vet vilken match jag menar. Det är ju Kane, Randy Orton, RVD, CM Punk, Daniel Bryan, Christian och Sheamus. Bara good guys. Jag säger så här då, att Christian är chanslös. Kane är väl också chanslös egentligen. Jag tror inte alls på CM Punk. Han behöver inte den här. Det vore fantastiskt om RVD vann, vilket jag inte vill. Men jag tror inte heller att det kommer att hända. Då har vi tre man kvar. Vi har Sheamus som får vinna allt. De pushar ju honom. De verkligen försöker få honom upp mot skyarna. WWE tror på den här mannen. Så det är inte omöjligt. Vi har Randy Orton som skulle kunna bli en helt underbar heel. För det är det han vill bli med väskan. Men jag tror på att det blir då Daniel Bryan som vinner den här matchen. Jag är inte säker på den. Det finns många alternativ där, men nej. Och jag satsar mina pengar på Daniel Bryan. Ni får satsa dem på vad ni vill faktiskt. Bara ni har fel. Sen har vi matchen om World Heavyweight-titeln där Alberto Del Rio vinner mot Dolph Ziggler. Skulle inte förvåna mig om vi får ett ny champion där. Jag tror att Dolph Ziggler fick lämna ifrån sig bältet lite grann beroende på sin hjärnskakning.
Och att de ville ha det här bältet ute på house shows när då Ziggler inte kunde brottas. Hoppas att han får tillbaka titeln, för att jag tycker ju inte om Alberto Del Rio, har jag sagt det tidigare. Sen har vi även då matchen där man kan få ett kontrakt för en match mot World Heavyweight Champion. Den man innebär matchen. Där vi bara har heels. Och det skulle jag säga att där är det lika svårt. Det finns ingen där jag tror skulle kunna vinna. Egentligen. Vi har Wade Barrett. Vi har Cody Rhodes. Vi har Damian Sandow. Dean Ambrose. Fandango. Swagger. Och Antonio Cesaro. Jag tror att Barrett är den som jag tror allra minst på. Jag tror inte heller på Cody Rhodes. För något år sedan så trodde jag ju på att Cody Rhodes skulle vinna. I år tror jag inte att han har en chans längre. Damian Sandow tror jag inte heller har chansen. Det skulle väl vara bra kanske. Han vore intressant. Han är ju en rackare på att prata, den killen. Dean Ambrose då? Han är ju US-champion. Så nej. Jag tror faktiskt inte att The Shield ska rycka en väska också. Vi har Antonio Cesaro. Ja, jag skulle ju vilja att han vann. Men jag är inte så säker på att WWE vill det. Så att de har inte satsat och pushat riktigt på honom som jag vill. Fandango då? Ja, han är ett litet wildcard. Det var ju snack om att han skulle upp. Han hade ju en jättegrej där runt WrestleMania och strax efter. Och sen åkte ju han också på en hjärnskakning. Tanken var nog att han skulle bli interkontinentalmästare senaste gången på Payback. Så vart det ju inte. Han kunde ju inte vara med, utan det var ju Kurt Sexton som fick ta den titeln. Så att nej, inte omöjligt, men det känns ändå som att han är ett lite för okänt namn än så länge. Han behöver nog lite mer tid på sig. Så att det här lämnar egentligen väskan till Jack Swagger. Jag tror på att Jack Swagger kommer att vinna den matchen. Om det stämmer eller inte, det återstår att se. Sen har vi förmatchen, kick-off-matchen. Tag team-matchen om tag team-titeln där The Usos möter The Shield. Det här var väl den säkraste matchen innan den flyttades till kickoffen. För jag var helt säker på att The Shield vinner. Men nu på kickoffen vill de gärna ha att Good Guys vinner. Ja. Det gjorde faktiskt matchen mer intressant att få den på förkavaren. Det gör att The Shield faktiskt har en liten möjlighet att förlora den här matchen. Vad var det mer sen? Sen har vi Divas-matchen. Ja, AJ mot Caitlyn. Där jag tror på att AJ behåller titeln. Hoppas att de får lika mycket tid som sist. För de gjorde en riktigt bra Divas-match. Hoppas de kan göra en lika bra som senast. Jag är som sagt inte speciellt förtjust i någon av dem. Men de gjorde en riktigt bra match senast. Sen har vi en match om interkontinentaltiteln där The Miz ska försöka ta titeln ifrån Curtis Axel. Han kommer inte lyckas med det. Själv tycker jag ju inte att Curtis Axel är speciellt intressant. Mr. Perfect, Kurt Hennig, alltså hans pappa, var min stora idol som ung tittare utav wrestling. Men han kommer inte upp i sin pappas kvalitet. Hoppas på att han kan komma i närheten, men han är så långt ifrån så det är inte sant. Det som jag har sagt tidigare, Mr. Perfects oäkta son däremot, tror jag mycket på Dolph Ziggler, för det måste vara Mr. Perfects son. De är betydligt mer lika i allting. Sista matchen som jag inte tagit upp den, som inte gäller någon titel, det är ju Chris Jericho mot Ryback. Vad ska vi säga så här då? Jericho är så mycket bättre, så mycket mer intressant, så att Ryback vinner den matchen, tyvärr. Jo, det var ju det här med priser också. Det blir tre priser, för det blir ett extra pris om man tippar på lördagen, som man kanske vinner det. Jo, vi tar upp de här tre priser, så här. Man skriver alltså TRE om man vill vinna den här CM Punk-figuren. Och den här är inte så illa heller. Ett hängsmycke. Det är väl, vad heter det, The Rock tror jag.
Amerikas, USAs färger. Om jag kan få ut kohuvudet härifrån. Den kan jag hänga lite och dela sådär. Darra heter det. Den är inte så dålig, så att NTS skriver man då om man vill vinna den. Och för er lördagskompisar så har vi ju givetvis John Cena. Jag letade efter en Lex Luger, hittade inte det. Men vill ni vinna den så skriver ni Uger. Så att TRE, NTS, Uger. Så var det med det. De här kommer även kanske visas upp i själva tippklippet som kommer tidigt på lördag, hoppas jag. Jag ska försöka, i och med att jag redan nu vet alla matcher, så ska jag försöka få ut, kanske till och med så att vi får ut det på fredag. Och är det så att man lämnar in sin rad på fredag, då är man givetvis med i lördagsutlottningen, för det här är alltså senast lördag det gäller. Vi säger så länge om det också. Jag har väl några grejer kvar, tror jag. Kanske har kommit in någon sista nyhet. Vi tittar på det. Action! Så det är jätteintressanta sista minuten-nyheter. Lite grann i alla fall. Beautiful Bobby Eaton, han kommer att få en pacemaker inopererad. Ja, hans hjärtproblem som jag har hört Trent prata om tidigare där. Stacey Keibler är ledig igen. Hon och George Clooney har brutit upp, som om det var intressant. Något vi inte fick se på då, det var hur Nikki Bella tog sig in till ringen. Hon tog sig dit på kryckor. Och det är ändå någonting som är ganska positivt, jag säger, för att tidigare idag hade hon suttit i rullstol. Ingen aning om vad som hänt. Något annat om Bellas förresten. Kommer ni ihåg Maria Kanellis, den divan? Hon säger att hon blev erbjuden ett nytt WWE-kontrakt, men att The Bellas såg till att hon inte fick det. Hon är lite småsur på dem, men hon säger att hon inte är grinig. Vilket egentligen är precis motsatt än vad hon säger då. Direkt efter attacken ifrån The Wyatt Family på Kane, nu på Raw, som gick i natt, ja i måndags natt då, så började ryktena gå om en match på SummerSlam mellan The Wyatt Family och Kane och hans brorsa, The Undertaker. Jag hade ju snackat om The Undertaker på SummerSlam tidigare också, men nu har jag hört att det går nog inte. Han är förskadad, Undertaker. Det är vad som sägs nu. Han är ofta skadad, den killen. Om det nu är en man. Rykten säger också då att WWE:s mål med The Wyatt Family, det är att vända dem till good guys. Faces alltså. Fast det kommer ju dröja en stund. Men det är faktiskt WWE:s målsättning som det ser ut nu. Då har jag ett par frågor till er. Vad tycker ni om The Wyatt Family? Jag ska bara säga vad jag tycker innan ni får svara. Så här. Jag tyckte att de gjorde en helt fantastisk debut på Raw. Men jag har ju sett de här killarna ganska mycket på NXT. De har inte imponerat någonting på mig. Visst, jag gillar Husky Harris. Jag gillar alltså Bray Wyatt. Jag gillar nog Husky Harris-karaktären bättre. Men ja. Kan de få göra som de gjorde nu, vara lite så här extra sliskiga? Det var jättefint det här med tomtelyktan när de kom ingåendes. Men jag vet inte, hypen är jättestor, jag vet inte om de kan leva upp till det. Och skägg, har vi inte skägg så det räcker i WWE nu. Ja, vad säger ni? Vad säger ni om The Wyatt Family? Action!